Daniel Gustafsson, bordtennis, vinner alltså pris som årets nykomling på Parasportgalan 2018. Hur känns detta? Nej, det känns jättebra att göra det. Det är såklart, det här var oväntat att det var det. Jag trodde inte jag skulle vinna det här. Varför inte då? Nej, men det... Jag trodde väl kanske Anna Bäck var den som skulle vinna. Hon har gjort väldigt bra VM, så det trodde jag ju. Men självklart, det känns jättekul. Mm. Om du ser tillbaka på ditt 2017 då, hur var det? 2017 var ett fantastiskt år, var det. Det var väldigt mycket träning var det och mycket förberedelser. Mycket analyser, men det blev lyckat till slut med både en stor VM-framgång och EM. Så det var ett fantastiskt år. Hur kommer det sig att du utvecklade så pass mycket under 2017, har du sagt? Mycket. När jag kom in i parapingisen så började jag träna mycket i Motala. Det är klart, det var en annan. Det är ju en elitgrupp där det är väldigt bra spelare, så det gör mycket. Mm. Och Daniel Ellerman hjälper mig fantastiskt mycket med all träning. Så det är en bidragande faktor. Är det. Du har inte varit inne i parabordtennisen så länge, säger du här. Vad har du sagt är den stora skillnaden? När jag kom in då 2000, i slutet mot 2015 kom jag in. Så det har gjort mycket. Alltså man åker mer till Motala nu och sådär. För innan hade jag ju mest hemma omkring och tränade. Det är klart. Det är också jättebra. Men det blir större bredd och bättre spelare när man kör Motala. När du fick höra ditt namn ropas upp här nere under galan. Vad tänkte du? Nej, det var jättekul. Jag har aldrig varit med på sånt där förr. Så det var också lite svårt att veta. Men det är jättekul var det. Hade du förberett någonting på sental och sådär? Nej, det hade jag inte. Jag körde lite som det kom, tänkte jag. Improvisera lite. Hur ser du fram emot resten av kvällen här nu då? Nej, men jag tror kvällen kommer bli väldigt rolig. Och hoppas lära känna mycket folk. Det är många man inte har känt innan och sett. Så nej, det blir kul. Grattis än en gång och ha en trevlig kväll. Tack så mycket.